Ja, vi får förmoda att det är en terrordåd. Det gör polisen tills det motsatta är bevisat. Och det är naturligtvis inte oväntat att det här sker. Det har varit ett högt terrorläge i Storbritannien under lång tid. Storbritannien är ju känd för att ha en effektiv underrättelsetjänst och man har avvärjt flera dåd. Nu händer det här. Vad säger det om deras arbete? Nej, men jag tror inte det är någon indikation på kvaliteten på arbetet. De har en extremt bra säkerhetstjänst, polis. De jobbar systematiskt mot att motarbeta terror och de har upptäckt ett dåd på samma storlek som London 2005 varje år sedan dess. Så att de är väldigt duktiga på detta och det säger väl oss att vi kan inte skydda oss 100%. Det räcker med att man missar en så är tragedin framme. Men det var, som du säger, 2005 var det ett år. Sen har det inte varit någonting då förrän nu i år. Men nu är det två dåd på två månader. Ja, jo, det har varit väldigt många dåd, det vill säga mindre dåd. Vi har haft mindre, ganska allvarliga dåd, exempelvis mot soldaten Lee Rigby i Woolwich som kördes över och knivhögs av två individer. Vi har haft andra mindre dåd också mot parlamentet. Men det har varit väldigt många dåd som har avvärjts under årens lopp. Vi har nästan över 250 individer som har dömts för terrorrelaterad brottslighet. Som har framförallt den här internationella terrorismen som bakgrund. Så att det har varit alleman vid pumparna när det gäller att jobba mot terror i Storbritannien. Och man har sett mycket allvarligt på just hotbilden. Men är det, så att säga, är det svårare att begå ett sånt här dåd i Storbritannien än i Frankrike till exempel? Det är mycket, betydligt mycket svårare. Dels eftersom Storbritannien inte är med i Schengen. Man kan kontrollera vem som kommer och går. I Storbritannien har vi 800 individer som har rest till Syrien. 400 tillbaka. Väldigt många sitter i fängelse. 250 har så att säga, dömda för terrorbrott. Några stycken av dem har börjat komma ut också. Men de har en bättre möjlighet att kartlägga de här individerna än kanske andra länder som Frankrike där du kan planera ett dåd i Belgien och utföra det i Frankrike. Varför ger man sig på ett stort musikevenemang? Ja, vi får väl se när det gäller gärningsmannen. Det kommer att förklara ganska mycket vad det finns för ideologisk för bakgrund till det. Så vi får vänta till dess. Men som mål betraktat, kan man dra några slutsatser utifrån det? Varför man väljer just ett större musikevenemang att angripa det? Alltså dels handlar det om att skapa ett överraskningsmoment, men också att det skapar det är en symbolisk väldigt laddat i att ge sig på en amerikansk artist i Storbritannien. Jag menar, de här två länderna är spjutspetsen mot exempelvis IS och andra grupperingar. Så att det finns en symbolik i detta. Men också så väljer de naturligtvis det här målet på grundval av att det finns en möjlighet. Och att säkerheten kanske inte var så god som den skulle vara. Kan man bara avslutningsvis, det är ju flera terrordåd som sker i Europa nu. Sett i den kontexten, hur skulle du beskriva det här dådet? Det är väldigt svårt eftersom det är så många dödsoffer och skadade i den här attacken. Det ger också lite grann ett, beroende på vem som är bakgrund, om vi säger hypotetiskt att det skulle vara IS-relaterat, så skapar det liksom en boll i rullning, att man har framgångsrik, att man lyckas med sådana här attacker. Det kan ge inspirerande attacker, en skjuts, så att det är väldigt allvarligt.